Välkomna till det sista tillfället i vår kurs om Anan. Och då tänkte jag att vi skulle titta på det partiet han vann mot Michael Adams som spelades i London Chess Classic i slutet av 2014. Och tack vare den här vinsten med de svarta pjäserna så lyckades faktiskt Anan med bedriften att komma ikapp ledarduon Anish Giri och Vladimir Kramnik som spelade remi i sitt individuella parti. Därmed så fick Anan tillsammans med Kramnik och Anan 7 poäng. Men Anan hade vunnit med de svarta pjäserna medan Kramnik och Giri hade vunnit med de vita. Och det var det som avgjorde turneringen. Så vi ska titta på det partiet. Anan har alltså svart mot Adams och det blev ett spanskt parti. Och i våra dagar, då har ju Berliner-varianten blivit den populära varianten, en modevariant. Tidigare så har ju A6, det som kallas för Morfys försvar, varit det som ansågs som det bästa draget, men idag verkar det vara springare F6 som de flesta spelare allt mer går över till. Ett färskt exempel är exempelvis från Elitseriens femte rond där jag själv spelade igår. Där jag representerade SK-rokaden mot Kungstornet. På det första bordet så spelade sekundanten till Magnus Carlsen Jon Ludvig Hammer svart mot Erik Blomqvist. Och han valde då Berliner försvaret. Jag ska också passa på att nämna det att Steines på sin tid, han menade på att D6 var det bästa draget för att hålla i punkten på E5 så länge som möjligt, för då är det svårt att förlora partiet. Men nackdelen är löpan på F8 som blir instängd, så med våra moderna glasögon så anser vi att det här är för passivt, men det är ändå ett säkert och fullgott försvar. Men det här är alltså det mest populära nu för tiden. Och då brukar man spela kort rockad. D3 är annars en dynamisk och intressant fortsättning. I Steines anda faktiskt, för att Steines tyckte om att spela så här som vit. Det vill säga med ett säkert och solidt centrum. Som ett slags bas för ett framtida kungsangrepp. Med kort rockad, det är det som är huvudvarianten. De här dragen anses praktiskt taget vara forcerade. Så här har då damerna bytts bort på tidigt stadion. Och det som är den fundamentala nackdelen med svarts uppställning, förutom dubbelbonden, det är ju att svart i nuläget inte har etablerat någon kontakt mellan tornen och att det kan vara knepigt att göra det inom den närmaste tiden. Men trumfet för svart, det är ju löparparet. Och det man kan tänka på när det gäller visställning, det är att vi tar en framskjuten bonde på E5 istället för en bonde på E4. Och det behöver inte innebära en fördel, för att svart får ju fina fält här som vi kan se då, springan på F5, men även fältet D5 kan bli aktuellt i framtiden, exempelvis en löpare kan hamna där, eller kanske en springare. Viss fördel här bygger ju mycket på utvecklingsförsprånget. Här brukar man göra springare C3, men Adam spelade H3 som också är ett typiskt drag i det här systemet. Det finns väldigt mycket dragomkastningar i det här systemet. H3 förbereder ju G4 då på lite längre sikt för att driva bort springaren på F5. Nu kommer kung E8 och det här är ett viktigt beslut. Svart vill alltså ställa kungen på samma sida som vits bondemajoritet, men samtidigt så överger svart planen att gå med kungen till C8 i framtiden.
Och sedan upp på B7 via B6. Jag har själv spelat den här varianten i ett SM-parti i Haparanda 1994 mot Lars Degerman. Och då valde jag också att spela kungen till I8. Så det är mest en smaksak vilket håll man går åt. Nu kom springare C3. I det här systemet så brukar ju svart ofta flytta H-bonden, men då är frågan, ska den gå ett steg eller två steg? Om man går ett steg, då har ju det till syfte att förhindra exempelvis springare G5. Men det har ingen poäng i den här ställningen eftersom svarts kung redan står på E8. Hade svarts kung stått på C8, då hade H6 varit mer befogat. Så med kungen på E8, då brukar man spela H5. Och då är ju syftet att man vill motverka G4 från vit sida. Och i vissa lägen så kan svart även spela H4. Torn D1, ett helt normalt drag. Och löpare E7. Så båda spelarna utvecklar sina pjäser här. Nu kom G3. Och grundpoängen med det här draget är ju att man vill kunna besvara H5, H4 med G3, G4. Och lite längre fram så kan det också förbereda kung G2. Så samtidigt är det ett litet avvaktande drag också för att se hur svart kommer att ställa upp sig. Anand spelade B6 och då vill ju löparen till B7 i framtiden. Här gjorde Adams ett ganska fyndigt drag tycker jag. Han spelade nämligen A4. Så han försöker få spel med det outvecklade tornet på A1. Och istället för löpare B7 här som hade besvarats med A5 så spelade denna C5. Förlåt mig, han spelade faktiskt löpare B7 här. Men det jag skulle nämna det är att om svart gör A5 för att stoppa vit att spela A5, då är det här lite obehagligt. Som ni ser så är bonden på C7 ogarderad och det kan exploateras om vit spelar E6. Just det här draget E5, E6, det är oftast nyckeldraget för att knäcka Berliner-varianten. Det kan vara bra att ha det i minnet, både för vitspelare och svartspelare. Och skulle vit svartfältslöpare komma ner på C7, då ser vi också att bonden på B6 hänger. Så Anand gjorde löpare B7. Jag kan nämna det att C5 här får nog betraktas som lite för tidigt eftersom vit springare på C3 får fält på D5 eller B5. Men det kan se farligt ut med A5, så hur löser Anand det här? Ja, han gör det enkelt för sig. Det är i det här läget han gör C5. Därför att både springare D5, som Adams faktiskt spelade, besvarades ju med löpare D8. Men som vi kan se, även om springaren hade gått till B5, så hade ju svart gjort löpare D8 där också. Och det hotar ju även springaren på F3 här, så att springare B5 hade ändå inte fungerat i det här läget. Utan det var springare D5 som kom. Löpare D8. Och löpare G5. Nu har vi kommit till den första ställningen där jag tycker ni kan stanna upp och fundera lite själva. Och sätta er in i ställningen. Så tryck gärna på pausknappen här och försök att tänka ut hur Anand fortsatte. Det som är väldigt intressant med det här systemet, det är ju hur spelar man med de svarta tornen? Vit ställning är ju betydligt mer lättspelad. Vit har ju redan här fått ut alla pjäser, men svarts torn står fortfarande på sina utgångsrutor. Och svarts löpare står passivt på D8 och försvarar C7. Så här gjorde han, torn F8.
Och idén, det är helt enkelt att förbereda F6. Då kan man ju fråga sig, vad händer då på löparsåg D8? Ja, då har Anna planerat löparsåg D5. Det hotar ju springaren på F3, så vitt måste slå tillbaka. Och i den här ställningen så har svart inga problem, utan han lyckas ju här då byta bort sitt passiva torn på A8 mot vitts aktiva D-torn. Så det var ett fint drag, torn F8, eftersom det innehåller ett mellandrag. Alltså löparsåg D8, löparsåg D5. Dessutom förbereder ju draget F6. Så Adams, han konsoliderade sin springare på D5. Och här hade man ju faktiskt förväntat sig F6. Det gjorde inte annan. Till exempel Esla F6, Gesla F6, löpare F4 med hot på C7. Och torn F7, här står ju svart helt okej. Men jag gissar att Anand tyckte att den här ställningen var för passiv. Så han försökte hitta något aktivare. Det är ju alltid så när man funderar på olika dragförslag. När man har hittat två likvärdiga fortsättningar, då är det ofta smaken, alltså den individuella spelstilen som avgör. Eller kanske det specifika partiet. Man kanske måste vinna eller man kanske måste spela remi för att uppnå sina mål i en turnering. Och då tyckte han att det var bättre att spela löpare slå D5. Alltså direkt göra sig av med sitt eget löparpar mot vitt starka springare. Och sen även byta på G5 och ställa kungen på E7. Så här har ju svart lyckats byta bort ett par pjäser och normalt sett så tjänar ju svart på det. Man står ju oftast trängre som svart. Och vi kan också se att här har ju svart fått en förbindelse mellan tornen. Så om vi gör en bedömning utav den här ställningen så kan man säga att den är ungefär lika. Men att svart har ju faktiskt fördelen av att ha en aktivare kung än vit och även springaren på F5 får ju anses vara bättre än vit springare på G5. För den kan ju komma in på D4. Adam spelade kung G2 och då kom springare D4. Så här föredrar jag faktiskt svart ställning, även om ställningen objektivt sett är lika. Och nu kom torn D1. Det kan vara intressant att veta vad som hade hänt på B4 som ser väldigt starkt ut. Observera dock att draget springare C2 här, då gör vit bara torn AD1 och hotar torn D7 schack. Men det finns ett annat superdrag, nämligen springare E6. Det är dubbelhot både på G5 och på B4. Om vit slår på E6, då får ju svart fortfarande hot på tornet. Och sen kan man bara ta bonden på B4. Så svart har en ren merbonde. Och skulle vit göra springare E4 så tar man bara bonden direkt. Så det var ett litet lurigt drag. B4 är alltså inget bra drag. Utan Adams får spela torn AD1 istället. Och nu får man ju se upp, för B4 är faktiskt ett hot i den här ställningen. Eftersom svart inte gärna kan gå ner till E6 med springaren då, eftersom torn D7 finns. Så därför spelade Anna det naturliga draget torn AD8 och har därmed kontroll på D-linjen. Här såg sig Adams nödsakad att ta itu med den här starka centrala springaren. Och då spelade Anand C6. Och den här ställningen är väldigt intressant för att nu gjorde Adams torn slå D8, men han kunde ha gjort torn D6 och hade han gjort det då hade partiet förmodligen slutat med remi. Till exempel, torn tar, E slår D6, kung slår D6. Och båda spelarna har ju sett den här varianten. Där svart har en aktivare kung. Vi kan gå ner med tornet i sjunde raden, men svart har bara bonden på A5. Och här är det ändå i slutändan
Vid som får kämpa för Remi. Alltså Vids kung på G2 har ju inte riktigt kommit med här. Så svart kan angripa damflygen med sin kung. Men det som Adams kan ha missat, det är det här draget, B4. Det hotar ju slag på D4 och nu har ju inte svart möjligheten att gå in på C5 med sin kung. Så partiet hade ju med största sannolikhet slutat remi om Adams hade spelat så här. Så nu vet man inte, jag spekulerar, antingen såg inte Adams B4 eller också spelade han på vinst, men det känns väldigt orealistiskt. Jag tror att han missade den varianten. Han gjorde torn så D8 istället. Och så gjorde han springare G5. Och den här ställningen skulle ni kunna fundera på också. Hur fortsatte Annan här? Det här draget gillar jag och det är ganska signifikativt för hur man ska spela också. I spans när man har den här dubbelbonen på C6 som är ganska typisk. Annan spelade B5. Och vi är typ praktiskt taget tvungen att ta den bonen eftersom B3 skulle resultera i att svart kan ju bara ta den bonen då med springaren. Så svarts damflygelbönder kommer bli mycket farligare än vits på kungsflygeln. Så nu har ju svart befriat sig från sin dubbelbonde och har en ren bondemajoritet på damflygeln, alltså 3 mot 2. Så svart står ju redan aktivare här på damflygeln. Då spelade Adam springare E4 och det hotar bonden på C5. Och här är inte så stor poäng att spela exempelvis springare E6, för då går ju vit bara på med sin bondemajoritet, F4. Så det här är väldigt starkt drag. Svart bryr sig inte om svagheten på C5, utan riktar in sig mot E5 och A5. Så tornen byts bort. Och här vill jag att ni ska sätta er in i Adams ställe. Ställningen är ju fortfarande remi, men hur spelar vit på bästa sätt? Tryck på pausknappen. Adams gjorde det så kallade nyckeldraget mot Berlinerförsvaret, men här är det ett feldrag. Det enkla draget det var helt enkelt bara att spela F4. Och om svart då tar på E5, spelar springa så C5. Och här har ju vit också en aktiv bondemajoritet, så den här ställningen bör sluta med remi då. Men så spelade inte Adams. Även det här draget, springa så C5, ser ju bra ut, men det hade besvarats med den här varianten. Och nu har ju svart en aktivare kung, ser ni det? Och det är det här som är trumfet med Berliner-systemet, att vit ibland får se upp, att inte avveckla pjäserna för fort, för då kan det bli sådana här fördelaktiga slutspel. Ja, nu hotar han på E6, men då kommer ju kung E7 här. Och ja, det var lite förvånansvärt att han missade det. Han var visserligen förkyld under turneringen, men det är ändå en överraskning, för han anses ju ha väldigt god teknik. Så det kan vara trötthet helt enkelt i slutet av turneringen. Man blir ju alltid tröttare när man har en förkylning i kroppen. Så vi kan se här att svarts spel på damflygeln, det har ju gått mycket snabbare än vits på kungsflygeln. Och nu kommer springare B3 här. B4 och A5. Och nu går det inte att stoppa A4 och A3. Så jag tycker det var trevligt att Annan fick, eftersom han inte vann VM-matchen mot Magnus Carlsen, så lyckades han i alla fall vinna
London Chess Classic. Jag tycker det var en trevlig avslutning på vår kurs. Och man märker också att den här Berlin-varianten, det är ett farligt vapen i Anans händer. Vitspelarna har fortfarande inte hittat lösningen på det problemet, om det nu ens finns någon lösning. Det kan vara så att E4 som första drag är i riskzonen. Eller att vi måste spela andra varianter, exempelvis italiensk parti eller kanske draget D3 mot Berliner-systemet istället för 4 kort rockad. Så än så länge så tycker jag inte vi kan räkna bort Anand. Även när det gäller världsmästartiteln. Han kan bli världsmästare en gång till. Jag tycker som sagt han hade otur i VM-matchen mot Carlsen. Och i den här turneringen så visade han verkligen sin klass. Jag hoppas ni har uppskattat den här kursen. Det var alltså sista tillfället och jag planerar att starta en ny kurs, förmodligen i mars. Det kommer att bli reklam på Schacksnack, men jag skickar också ut personliga mejl till ni som har varit med i mina tidigare kurser. Och jag hoppas också att ni tycker om det här upplägget, att jag har ett diagram istället för en vanlig demobräda. För trots allt, nackdelen med demobrädan, det är ju då att man måste kunna alla varianter utan till i huvudet, men genom det här upplägget så får man mycket hjälp på traven. Det här Chessplace-programmet hjälper ju till att hålla reda på alla drag. Och då kan man koncentrera sig mera på alla de kommentarer som man vill säga. Så jag hoppas att vi ses och hörs snart igen. Så jag tackar för mig för den här gången.